Så välkommen tillbaka, eller kanske inte. Jag vet inte om det här är en ny episod eller om det är bara fortsättning. För vi har ingen planering alls när det kommer någonting här omkring. Förra gången, slash eller nyss, fick vi dit bakvagn så att den sitter på plats, vilket är jävligt skönt. Men det är fortfarande lite tomt här fram. Och vi kan inte köra med original 360-grejer, för det är ju, för det första så är det inte coolt. Och sen är det ju definitivt inte coolt att justera höjden genom att kapa fjädrarna, så att, det går inte. Planen från början var, kommer jag inte heller ihåg ifall vi har gått igenom eller inte. För vi körde Golf 2 Coils bak, det såg vi. Planen var att köra Golf 2 Coils fram också. Men efter att jag köpte coilsen så fick jag i Kainan byteshandel, så fick jag tag i ett par BC Racing Coils till en E39. Och är fullt ställbara med hårdhet och camber och grejer, så att de är riktigt sportiga. Och en till bra sak med dem är att de har en riktig toppplatta, vilket Golf 2 Coilsen inte har, utan om ni har skruvat en Golf 2 någon gång så förstår ni vad jag menar, men de har ju bara liksom en centrumutter för att hålla i allting, vilket alltid är skittryggt att hålla på och meka med, så att det här gör det väldigt lätt att montera. Behöver bara borra nya hål i fjäderbenstornet. Men som ni ser så är ju här bara själva fjäderben. Finns ju inget nav eller någonting. Eftersom vi har en 240 bakaxel så skulle vi gärna vilja hålla det kinda enhetligt i alla fall. Och köra 240 fjäderben fram också. Så att vi snodde ut ett par sådana också. Utav Donato 240. Så att här är de. Och då är planen att kapa de här fjäderbenen ungefär här någonstans. Det är oklart just nu. Med BC Racing Coilsen så följer med en sån här hylsa. Som det här är, vad heter det, hylsan för att justera höjden på BMW original. De här stoppas ner i deras nav. Nu har vi gjort som så att när vi svarvar ut halva insidan av de här. Lite större, typ svarvar upp dem typ 1 mm eller något sån här. Så då ska vi kapa de här fjäderbenen här någonstans. Sticka på den här hylsan uppe på. Och sen svetsa fast den i själva navet. För då får vi både centreringen av originalröret så att vi vet att allting är rakt och fint. Och sen om vi tar bort det så får vi tillbaka justeringsmöjligheterna på höjden här. Så att det är planen i alla fall. Så att det kommer bli E39, fjäderben, 240 nav. Och sen hoppas vi på att, det här är fortfarande otestat by the way. Men vi hoppas på att original 360 länkarmen och kulleden bara går att trycka upp i den här hållaren som 240 har, vilket jag ser inte varför det inte skulle funka, men ja, man vet ju hur det brukar vara, så att det tänker vi gå åt helvete dig också. Men som tur är det här inte lika avancerade grejer som flyttar över hela bakvagn, så det borde. Och som vanligt när det borde göra saker så hälften av gången så går ju ut helvete ändå. Men det borde inte vara någon big deal här, utan det är väl klart på en dag eller två. Famous last words. Varför skulle jag öppna käften för? Nu ska jag visa ett perfekt exempel på varför man aldrig ska bygga bilar och varför man aldrig ska ha en plan när man gör det. Det är så klassiskt dominoeffekt problem så det finns inte. Jag kapade upp ett fjäderben nu för att kinda förbereda det. Och planen var ju som sagt att ta den här hylsan som man gängar in BC-coilsen i. Trä den över den här. Svetsa fast den. Och sen slå ut den här hylsan. Nu visar sig att det kommer inte hända. Den här hylsan, han bor här. Och det gör att jag tappar typ så här mycket justering på coilsen. Det är inte mycket, det är en 2-3 cm eller något sånt där i höjdjustering. Så då tänkte jag, ja, men det är bäst jag kollar upp det först, vart de där 2-3 cm, om det finns att ta utav, eller om jag måste verkligen slå ut dem så jag kan få ner en bit. Så det betyder att man måste provmontera på bilen. Så då tänkte jag bara liksom lägga ihop allting väldigt, väldigt löst och bara trycka upp det och se vart det hamnar. Problem nummer ett, här är hållaren för kulleden på 240. Planen var bara att trycka på det, alltså använda original 360 allting fram. Det visar sig att kulleden är mindre på 360 när man är på 240. Vad har vi för alternativ där? Ja, antingen göra kulleden större på något sätt med någon typ av spacer eller någon konisk distans eller någonting. Känns inte som att det kommer hända. Alternativ 2, få dit 240 styrleden på något sätt. Så om man skruvar bort 360 styrleden och sen då lägger man 240 styrleden på
ungefär plats. Så finns det faktiskt ett hål här i bakkant till mig som stämmer överens perfekt. Så det var inte ett jättestort problem. 240 styrleden går och mucklar dit. Man typ, okej, fine, lite pill, men whatever. Då man får sätta dit 240 styrleden då. Det är förmodligen lättare att hitta 240 styrleden än 360 styrleden ändå. Så att... Så jag satt provisoriskt dit, 240 styrleden, och hängde på navet. Tryckte i tusan, gängade in coilsen. Borrade hål i tornet för att få dit dem. Hissade ner bilen. Och det här är ride height. Ja, så vad gör man? Det här är så långt ner coilsen går. Fjädrarna är på det mjukaste så att säga. Vilket förmodligen fortfarande är alldeles för hårt för att de, jag är från en 5-serie E39, vilket väger säkert mer över motutrymmet än vad hela den här bilen gör. Man ska göra någonting som i huvudet är liksom en halvtimmes arbete och sen nu helt plötsligt då måste jag kapa upp fjäderbenstornen. Liksom, what? Så lösningen kommer bli ungefär som bak. Jag tänker ta ett rör som passar på utsidan, toppplattan. Locka för det och borra hål. Och sen skjuter jag upp den genom ett hål jag skär ur i originalfjäderbenet. Och jag siktar på att höja den ungefär en decimeter, vilket är... Vilket kommer lägga hjulet ganska precis jäms med kanten på hjulhuset. Och det är även så långt upp jag kan komma utan att ta i huven. Så att... Någonting annat som är värt att notera, vilket... Ja, det är väl inte... 100% ett problem och det sitter inte i fjäderbenet utan det sitter i 240-naven. Det är att hjulet är ganska långt ut. Ja, i och för sig kanske om vi höjer tornen så kanske vi kan få en lite camber på det så att det precis går under eller någonting. I don't know. I och för sig är de här fjädrarna ET25 också från 940 så att man kan ju köra typ ET40 från, ja, vad är det, typ V70 de som de lär ju gå in. Men ja, vad gör man? Ingenting. Man fortsätter bygga. Det är väl det enda man kan göra. Here in a greatly simplified form, we have the four elements needed in every timepiece. A source of energy or power, a means of transmitting power, a dial to record the flow of power, and a way to control the power. Simplified form, we have the four elements needed in every timepiece.
Ja, då var det gjort. Jag monterar ihop den ena. Den andra står ute och kyler av sig just nu. Andra sidan pusslet börjar också ordna upp sig faktiskt. 240 spindleden sitter nu i 360-länkarmen. Dels i det hål som redan fanns här bak som var typ perfekt längd. Sen borrade jag två nya i framkant. Det här slaget ger mig lite problem dock. Dels måste den ju gå på ovansidan länkarmen och sen nu med den här jävla brickan här så blir det typ lite konstig spacering och grejer. Sen är det även lite halvtight till bultarna. De måste liksom så här kapas av och vara lite låg profil för att de ska gå fritt. Men det går. Och jag menar, det här funkar ju nu, men stör mig lite grann att det inte finns någon smidigare lösning. För det här är ju, jag hatar när det blir så här special på allting. För då ifall det händer någonting, då kan man inte bara ta en ny bult eller ta en ny whatever. Utan då måste man hålla på och modifiera grejer bara för att få dit dem igen. Fast samtidigt har jag inte riktigt något alternativ på det här heller, utan det här är ju klart simplaste lösningen, så att ja, det får vi bli så här då. Det är inte så mycket att göra åt den saken. Så är fjäderbensbiten klar, länkarsbiten klar, vilket betyder att det bara är själva fjäderbenstornsbiten kvar. Och som jag sa är planen samma sak som bak, bara fixa ett rör som går över fjäderbenet och sen locka av det. Och sen kan man skjuta upp den där enheten så långt det går utan att det tar i huvuden i princip. Jag gör hellre så att bilen blir för låg så jag måste skruva tillbaka karusen än att göra den fortfarande för hög och sen då kan jag inte göra någonting åt det. Du, vi fick äntligen dit hjulet. Ja. Fast det var lite mer... Jag tror senast jag nämnde någonting då höll jag på med styrleden för att... Eller... Spindleden för att ens få dit... Fjäderbenet. Och ja, den biten har jag också blivit omgjord igen. För det funkar inte. Kapa upp fjäderbenstorna. Alltså nu har vi hållit på med det i typ två dagar. Hållit på mixtra och grejer för att försöka få allting på rätt ställe. För som vanligt är det ingenting som funkar som det ska. Nej, nu går det åt rätt håll. På den här sidan i alla fall. Ja, nu, den här sidan är typ klar nu, vilket är typ... Det vet man ju. Att lista ut det första gången, det är ju alltid problemet. Mm. Och sen att kopiera över till andra sidan, det går ju fort. Ja, fortare. Det ser sportigt ut. Jävligt sportigt. Det gör, alltså, den är ju låg nu, jävska låg. Dra av mig. Ja, hjulet är fullt utfjädrat, den hänger nu. Ja, precis. Det här är ju liksom utfjädrat. Och det är ju inte så här jättemycket plats. Och E39-coilsen, de fick inte vara kvar länge heller. Eller ja, själva coilsen är där, men fjädern är från Golf 2-kit jag köpte. Ja, TA Technics Golf 2. Jag undrar hur nöjd BC-grabbarna är att man tog bort deras fjädrar och satt i TA Technics Golf 2 fjädrar. Det är två flugor i en smäll, för de här fjädrarna är lite väl hård. Men så är det att de är tjock som fan. Ja, så de passar inte så jävla. Nej, det blev jävligt tajt här i nya fjädrarna. Ja, i nya fjädrarna. Så att med de där smalare golffjädrarna, då blev det gött med plats. Ja, det bästa av allt, du får en huvud. Ja, vi får fan, det, alltså om man gör så här ser det skeptiskt ut, men vi får fan igen huvuden. Mm. Det är typ... Det är bladmåtspassning där. Ja, det är bladmåtsinpassning på den här bultskallen, men det är, förutom det så... Men det är ju inte nära först att ta i. Nej, nej, det är precis. Ja, det är lite synd att vi missar, vi höll på att dunka i backen. Hur ser golvet ut på den här sidan nu? Jag vet inte, jag vågar kolla. Jo, därför vi skulle lägga vikt på det här hjulet, så där hissar vi upp med domkraften. Sen då skulle vi gunga på han. Och då rullar han liksom iväg snett så hoppar han av paddelbockarna. Fast då bad de fram. Ja, det är de bak han egentligen kunde ha hoppat av på med tanke på att bak gick han inte klar. Ja, bak sitter ju där kan han ju. Jag vet inte riktigt varför den biten är på paddelbockaren ens en gång. För att visa upp XLife bak. Ja. Nej. Du får ju feta dragslicks där. Ja, men nå jävels. Bak har jag gått med plats för gummi. Det är anpassat efter 195-65, för det är bara det vi har råd att sno ifrån däckhögen och börna med. Ja, har du kapat en eller? Nej. Kniven är så stöd. Om du värmer upp plåten tillräckligt, då kanske det går. Ja, men det är ju morakniv så. Jag tror inte det tänker hjälpa mig. Ja, jag slutar väl fjanta runt och kapa lös där. Han blev lite stum fram ändå. Ja.
Jag tyckte han var så jävla mjuk när vi stod och hoppade på han, men... Ja, men det var bättre. Ja, båda hjulen på backen, då blev det lite... Då blev det stumt. Ja. Kanske kan mjuka upp de där fjädrarna lite grann, ja. Men det får vi se när emot. Ja. Vi ställer allt... Vi lägger i motorn, så ställer vi allting efter den sen. Lite halvnöjd är man. Jaha. Men man ska ju... Ja, du väljer runt om. Jag gillar att det är ET 45 fram och 25 bak, men fram är fortfarande längre ut än man bak. Ja, hjulet, jag ser hjulet luta så här nu, men... Lutar det ut? Ja, jag tror det. Oj, vi kanske måste förlänga länkarmarna. Men kamben är neutral och hjullagret är på den sidan. Ja. Jag vet inte hur andra sidan ser ut. Ja, kanske lite inåt. Om vi ska hålla på och fjanta med styrleden, vi måste ju ge om styrlederna på ändå, så det går ju att... Förlänga länkarmen lite grann. Nej, men det är bara skjuta ut styrleden. Alltså styrleden, eller inte styrleden. Spindelleden. Spindelleden, ja. Ja, skjut ut spindelleden länge ut. Antingen det eller förlänga länkarmen. På något sätt måste du få ut ner i styrleden. Nej, spindelleden. Helvete du, du smittar av det. Den där spindelleden, den är så långt in där jag kunde trycka den. För att det var... Lite längre ut än original 360. Så att den går definitivt. Plus att ifall vi drar ut den, då har vi mer område att vrida på den. Så då kanske vi inte behöver slipa av den i bakkant för att ställa kasten. Fan, så att... du är inte så jävla dum du. Ja, vet du, ibland så. Jag tror att vi måste gå igenom vad som händer här, för det här är ju avancerade grejer. Så, problemet som vi var tvungna, eftersom fjäderbenen från E39 var så jävla lång, så var vi tvungna att skjuta upp hela fjäderbenstornet. Och det gjorde ju att länkarmen, istället för att luta lite neråt när all vikt är på han, så blev det typ lite sån här vinkel istället. Vilket inte är kanon. Och då säljer... Ja, vilka var det som sålde det här? MKM tror jag det var. Inte säkert. MKM Motorsport. Yes. De säljer, vad heter det, styrvinkelkit till 240. Styrvinkelkit. Helveten, sån ska man haft. Som kommer med såna här spacers. Men du går även att köpa lösa spacers. Ja, du köpte alla, eller? Jag köpte hela deras lager med spacers bara för att få det här att funka. Så nu blir det först där kulen sitter, såklart. Och sen hållaren för styrleden. Och sen en spacer. Och en spacer och en spacer och en spacer och en spacer. Och sen... Spacer, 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 spacer. Ja, vi måste spacer, spacer på spacen på spacen. Men då är länkarmen rak sen, så då är jag nöjd. Vi ska muckla dit allt där så vi kan göra ett fäste för... För... Krängningshemman, exakt. Spindelledarna. Jag var tvungen att byta till 240 med, som var kurvad istället för de som var rak för att... Fick du kurvljus? Jag fick inte kurvljus, men jag fick rätt kaster. Ja. Börjar du inse hur löjligt det här kommer att vara? Ja, det här kommer bli ost. Ja, men om du ändå ska... Det är med att nu ska du bara måtta upp för kurvljus. Kolla vad det här, vad är det här? Japp, det här kommer vara... Jättedrygt annars. Really? Really? Det här är as-sketch. Sketch? Ja, det känns som det när man har massa brickor emellan fjäderben och... Men ja. Då kan jag säga det, när jag kraschar sen, då kan jag säga det. Nej, det är det där jävla styrvinkelkittet, vet du. Så bara, alltså, kolla folk bara, men det är du som är dum. Ja, precis. Hej, babberiba, ja. Spacers. Man är inte byggd som ett jävla tard. Man typ... bara lär dig typ göra rätt. Man bara, jag vet inte hur man gör. Nu är ju för ingen vikt på han, men nu är länkarmen åtminstone inte, den pekar inte uppåt längre, så att... Den lutar lite grann neråt, jag tror att det, när vikten kommer på han, då jämnar den ut så han går antagligen ganska precis rakt ut. Ja. Vilket är vad man vill, så att... Otroligt. Att det passar! Ja. Wow! Vilka jävla problem med bromsar jag har haft.
haft. Har. När de ser den här videon kanske det är löst. Nej. Eller ja, när de ser den här videon då har vi kanske den här bilen redan, men...